Ja, katedralen Notre Dame i Paris är en av världens mest kända byggnader. 700-800 års oersättlig historia har i natt brunnit och världen håller andan. Katedralen har tack och lov lyckats räddas, men huvudspiren har rasat. Det här är livebilder precis just nu. Huvudbyggnaden är som sagt räddad, men den har ju naturligtvis kraftiga skador. Vi har nu med oss journalisten och författaren och också Frankrike-älskaren Herman Lindqvist. Du har bott i Paris i många år och du har faktiskt haft Notre Dame som utsikt. Hur reagerar du på det här igår? Jag blev alldeles chockad, jag började gråta. För att Notre Dame har ju varit vittnesplatsen i 800 år för Paris, för Frankrike och för en stor del av Europas historia. Allt har passerat genom under över Paris. Det har varit över den här Notre Dame. Folk har kommit dit i sorg, i glädje, i triumf, i krig, i pest, i kolera. Men jag tänker, det är 800 år människor har sett ut som har kommit ut och in där. Hur de här kläder de har haft, vad de har haft för behov, varför de har kommit dit. Det har varit alla de stora kröningarna som Napoleon, bröllop, begravningar, te deum för seger, te deum för nederlag, te deum plus den dagliga gudstjänsten. Jag hade Notre Dame utanför mitt fönster och de här klockorna, Notre Dame, de stora Emanuel-klockan, där bara kläppen väger ett halvt ton. Den är som ett vittnesplats för hela Europas historia. Men Hitler har varit där, De Gaulle kom efteråt och utropade Paris befriat. Det har varit det klarade andra världskriget, första världskriget, franska revolutionen, hundraårskriget med engelsmännen. Henrik den fjärde utropades till kung, engelsk kung, utropades kung i Notre Dame. Så att det har varit en genom hela Europas historia. Hon har stått pall för det mesta. Och det här klarade hon ju också, även om hon har fått skador. Och sen under franska revolutionen så halshögde de lite statyer och de utropade kyrkan till förnuftets tempel och sådär. Men det är bara... Vi har lite bilder inifrån katedralen som har kommit nu på morgonen. Det var ju så att brandmännen formligen kom in och gick in och ut och hade lite skytteltrafik där, där de räddade vad som räddas kunde. Vi ska se om vi får ut de bilderna här. Just i samband med påsken så var det ju extra mycket heliga föremål framtagna, som Kristi törnekrona som man ser då finns där. Och den var framtagen för påsken och den fick de ju ut snabbt. Och där finns reliker som är helt unika i kristenheten. Så att, det är ovärderliga föremål här inne. Och allt är ju nu sotskadat. Att ta sotet ifrån urgamla träföremål och stenföremål, det är otroligt komplicerat. Det går med en enorm långsam, tålmodig, dyr process. Du blev ju uppenbart rörd när du började prata om det här. Vi hörde president Macron var också rörd och har redan lovat att den här ska byggas upp så fort det bara går. Ja, men det är självklart att de kommer att göra en enorm insamling som kommer att ge mer pengar än vad de någonsin hört talas om. Jag såg det var redan en miljardär som lovade ge en miljard i morse. Så det blir säkert en sån här prestigekamp mellan miljardärer emellan vem som ger mest. Men vad tror du att den här händelsen kommer att ge för avtryck? Det är ett djupt sår i människorna. Och jag hoppas att de inte hittar något annat än elektrisk fel i samband med renoveringen. För är det något annat bakom, Så blir det fruktansvärda konsekvenser. Då blir det än värre. Ja. Det är inte så bara att det har med kristenheten att göra, utan det är vittnesplatsen för historien. Även om man inte är religiös så har fransmän gått dit och det har funnits i deras hjärtan. Och även litteraturhistoria. Jag tänker på Victor Hugos Ringaren i Notre Dame med Quasimodo där som bodde och var klockringare där. Så det har ju förekommit även i den litterära världen, och filmvärlden. Visst. Och för att inte tala om konst, alla tavlor som har målats för detta. Och alla händelser, som Jeanne d'Arc blir helgon där och... Det låter helt overkligt när du radar upp alla de här händelserna som har hänt genom världshistorien. Och det är som en enda film. Alltså om man går där och blundar så kan man se framför sig allt som har hänt där. Det är nog helt enormt. Allt detta på den enda plats. Och därför det ligger på ön mitt i Paris. Den äldsta delen av, och där bodde ju först kelterna och sen romarna, så kom det kristna templet på varandra. Så det är liksom en urgammal kultplats och historisk vittnesplats. Och byggnaden i sig är ju spektakulärt vacker också. Och på fronten där, det är tur att fasaden
framsidan blev hel. Mm. För de här Rosetta-fönstren, som hade, de här fönstren och skulpturerna där berättar hela Bibelns historia. Mm. Man kan följa hur precis vandringen genom Bibeln. Och där tittar så vackra fönster. Mm. Ja, det och de mittersta portarna skulle öppnas nu till påsken. Det öppnas bara vissa dagar per år. Och, så att allting var förberett för den stora påsken. Mm. Påsken är ju den största kristna högtiden. Mm. Som du säger, Herman, ett djupt sår i fransmännens själ. Vi följer naturligtvis utvecklingen kring detta och tackar dig så mycket för att du kom hit en ny morgon denna morgon. Tack så.